För 54 år sedan bildades kvartersklubben Sävehof i Partille. Föreningen med bredd och elit bland både ungdomar, damer och herrar har blivit världens största handbollsklubb som vunnit det mesta nationellt. Med ett undantag, herrarnas SM-guld. Sävehof tog hem serien övertygande, stötte sedan på patrull i semin mot Ystad men tog sig med nöd och näppe vidare. I finalen väntade regerande mästarna RIK som den här säsongen visat högst mänskliga drag. I bästa av fem matcher fick Sävehof ner RIK i brygga med 2-0. Ytterligare en seger och det historiskt hett efterlängtade guldet hamnar alltså hos Sävehof. Matchen blev ett regelrätt ställningskrig där RIK bjöd på tuffare motstånd än i tidigare finalmatcher. Men när suveräne matchvinnaren Tommy Atterhäll satte 21-17 till Sävehof med 2 minuter kvar och där det äntligen Sävehof Kamkazes plocka fram guldlöpsedlarna. Det är svettigt och gött. Lite champagne också. Nykorade svenska mästarna som vinner med 21-19 har i år fått en perfekt mix av unga och lite äldre spelare. Teknik och fysik. Starkast bjässen Peter Müller som värvades mitt i säsongen från Hamburg. Ja, naturligtvis är man mycket adrenalin direkt efter, men sen blir man ju bara trött. Just nu är man ju mycket, mycket trött och alla känslorna kommer plus en hård och tuff match. Så att nu vill man egentligen bara sätta sig ner och vila lite. Och det får man väl göra i omklädningsrummet sen nästan. En annan spelare som betytt oerhört mycket för Sävehof är målvakten Per Sandström. Lätt att stå bakom i samförsvar. Det ska han ta av bollen. Nej, men det är ju klart. Han har varit fantastisk nu. Och speciellt på straffarna. Tränar Rustan som tidigare coachat RIK, tagit SM-guld med Sävehofs damer, var troligtvis en av få som hade förutspått Sävehofs överlägsenhet. 3 raka mot RIK, det var ingen som kunde tänka sig det? Jo, ja. Ja, vi spelarna. Jo. Bara kör. Sanning, ärligt? Ja. Varför inte? Eller ja. Man kan ju inte förvänta sig att man ska ha någon förlustmatch framför sig utan att bara köra. Det var det sista guldet som vi behövde för att få hela kartan full och den tog vi nu. Och, ska du pensionera dig nu då? Nej, nu finns ju andra utmaningar. Vi är så mycket i föreningen varje år. Och nu är Champions League nästa år också. Vilket gör att det krävs ännu mer av laget. Och ännu bättre organisation och ännu mer träning och alltihopa. Och ska man representera Sverige, det fina som finns, så det gäller att vara förberedd. Fortsätter man på inslagen väg då eller har du nya idéer? Ja, vad gäller spelmässigt och så vidare, det är ju upp till tränarna mest. Där är min tid ute. Men runt omkring måste vi stärka upp allting. Vi måste ha mer pengar och fler sponsorer, mer publik. Allting måste förbättras. Mest och bäst renrakad, näst intill oigenkännelig på sång- och segerfesten, Peter Müller. Ja, jag är rätt nöjd med, men framförallt är det väl min familj, tänkte jag säga, med fru och barn som är mest nöjda med det. We are the champions. We are the champions.
Jag vet inte, men det kanske lät som att de spelade bättre handboll än sjöng, åtminstone här på slutet på kvällen. Rustan, du har suttit här och myst och sett väldigt behaglig ut. Vad känner du när du ser de här bilderna? Det var ett fräckt inslag här. Jag fick rusningar faktiskt. Det var jättegött. Du kommer ihåg hur det var egentligen? Ja, nej, det var... När började du tro på SM-guld för Sävehof? Nej, när vi började finalserien. Jag kände att vi hade en taktik på gång också som kändes helt rätt nu när vi skulle spela. Och så lyckades vi genomföra den också till punkt och pricka. Vi spelade jättebra, genomförde vi själva finalspelet då, så det kändes bra. För du lät ju väldigt säker att tre raka mot RIK. Det fanns liksom inga tvivel. Nej. Men jag tror vi lyckades med det också, den här mentala som alla pratar om, alla förväntar sig att nu är det RIK som vanligt och så vidare. Men vi lundade den och tittade på hur det såg ut och ja, vi fick till det. Vad ser du som den stora anledningen, Pelle, till Sävehofs guld? Jag ser en av anledningarna att de vann, det var att man vann två förlängningar i semifinalen mot IFK Ystad bland annat. Som står på håret, man kvitterar när det är 4 sekunder kvar i den ena av de semifinalen. Det tror jag att mentalt att man har byggt upp laget väldigt starkt och känner att man kan verkligen vinna. Så att sista finalerna var ju egentligen bara att springa igenom. Jag vet inte vad du själv resonerade om de semifinalerna som var tuffa. Ja, både kvartsfinalen mot Kroppskultur fick vi tufft motstånd. De spelade sin bästa handboll som de hade presterat under hela året. Semifinalerna i Ystad gjorde sin bästa handboll där också och vi lyckades besegra dem. Och sen som sagt, när vi skulle spela sen mot Rydbergslid så kändes allt väldigt bra. Vi hade klart för oss taktiken i anfallet. Vi hade ett mycket mer rörligt anfallsspel mot vad vi haft tidigare mot RIK. Vi hade sparat det lite till dess egentligen. Vi fick hålla i taktpinnen. De gillar egentligen att räkna in oss och få ta hand om varsin spelare. Någon tar Jonas, någon tar Kim. Men vi hade bra rörelser i anfallsspelet så... Kim kunde hamna i mitten och så vidare. Vi fick bra utrymme där. Och försvarsspelet fick vi också till riktigt, riktigt bra som vi ville. Och vi hindrade dem från att nå sina favoritavslutningspositioner där. Linjen, genombrott, kantlägen, kontringar, det satte vi stopp för. Vi valde att de skulle skjuta distansskotten. Och det vann vi på. Per Sandström är bra då? Ja, Per Sandström tog då det han skulle... Där bak. Han stod bakom en väldigt bra försvar, men han är ju fantastiskt bra här nu i finalspelet. Och speciellt på straffarna är det ju sorgligt. Han tar ju stort sett alla straffar. Ja, jag har en liten fråga här, som vi som har följt handbollen. Vad betyder Peter Möller egentligen för Sävehof när han kommer in nu? För mig känns ju det som är lite tungan på vågen. Ni har fått in lite kilo, en god gubbe, en fighter. Hur ser du på det här? Är han liksom den som avgjorde lite grann nu när han kom in och kom från Tyskland här, eller? Ja, han kan nog vara tungan på vågen där, för han är fantastiskt ute på banan. Jättebra försvarsspelare är han ju. Han har de stora ytor själv och sen betyder han mycket vid sidan av också. Han jagar livet ju. De här andra killarna, de inte är på hugget helt enkelt, så han är perfekt. Mm. I fjol var det ju så att Rydbergslid vann SM-titeln med Magnus Wislander som hade kommit hem från Kiel. Nu var Magnus med på den förlorande sidan istället i finalen, men tror inte att han misströstade. Han hyllade istället de nya mästarna. Ja, det finns väl ingenting att snacka om det här. Jag menar, Sävehof har gjort en kanonsäsong. De har gjort två riktigt, riktigt bra matcher idag. Kanske de inte var så bra, men vi var lite bättre idag också. Men jag bara gratulera. Trodde ni att Sävehof skulle vinna över med 3 raka? Nästan ingen som trodde, va? Nej, vi hade väl inte trott att vi skulle förlora överhuvudtaget innan vi gick in. Men det var ett bättre lag vi förlorade mot. Och för det är bara gratulera. Är det tronskifte nu? Ja, man ser nu nästa säsong så har de nästan kvar samma lag. Och då är de ju starka. Men jag menar, de förlorar också Kim och Larholm. Ja, inom några år och då gäller det för dem att jobba vidare och få upp nya killar och du så är det på jobbat genom alla år och jag menar kan man vara tvåa med det laget vi har i år så kan det bara bli bättre nästan. Och nästa år sitter du på tränarbänken bland annat? En gång till. Nästa år sitter du på tränarbänken bland annat? Ja, jag ska hjälpa till lite och så det ändrar ute på situationen i laget i och för sig utan det är de unga killarna som ska ta tag i det och fortsätta och utvecklas och det är det vi ska leva på. Vill du, har man några tankar? Vill man förändra någonting?
träna hårdare, träna annorlunda, föra in någonting annorlunda? Nej, det är, givetvis så vill man ju att alla ska bli bättre och det innebär ju att hoppa högre och springa fortare och hela den här biten, men det som har saknats lite, det har väl suttit i huvudet i de här finalmatcherna. Det var ställningskrig då, eller? Ja, det var ganska tufft och så på, ja, det blir ju lite grinigt kanske om man ska ge igen eller vad man ska göra. Och vi tycker att de slänger sig lite lätt och sen att vi får mycket stryk och du får ju någon betalt för det. Och det blir lite sådana grejer, men det är bara att vi har ett bättre lag som sagt. Och vi försökte störa dem idag och det lyckas ju lite bättre. Men... kan det vara så att ett lag som har vunnit väldigt mycket någon gång måste det ta slut, någon gång måste man ta om? Ja, givetvis är det väl så att det kanske kommer ett tronskift och man tröttnar, man är 100% motiverad och allting, men de killarna vi har i laget med Lasse Bernhardsson, Joakim Berntsson, de har inte vunnit så väldigt mycket och det är killar som ska ta tag i det lite mer och tyvärr har det väl som sagt inte räckt tillräckligt i de här matcherna när det till huvudet har varit med och våra spelare som ska dra ett tungt lass och inte orkat göra det riktigt. Har Sävehof höjt så väldigt mycket eller är det RK som har blivit tagit ett steg neråt? Sävehof har ju höjt sig. De var ju egentligen favorittippade förra året med det här laget och orkade inte då. Det var ett litet sånt gäng som RK har varit i år. En bra match och en dålig och var stundtals riktigt bra och stundtals riktigt dåligt. Och så har RK spelat i år. Det är svettig sommarträning nu för RK-spelarna. Ja, först ska vi ta några dagar ledigt i alla fall. Men det är som sagt bra. Det är gott att ha ett mål för nästa säsong. Är du avundsjuk när du tittar bort på SVH-klacken nu? Nej, det kan jag inte säga. Jag undrar killarna det. De har jobbat länge för det här och hela föreningen. Har gjort ett fantastiskt jobb de senaste åren. Både bungdomsverksamheten och bolaget. Och nu satsar de ordentligt i bolaget. Så det är kul att se att det kan vara så här också. Kan det till och med vara bra för svensk handboll? Ja, det är väl gott att det kommer några nya gäng och, som visar att det går att satsa och bygga underifrån och komma upp och... med hela det arbetet de har gjort. Här en ödmjuk Magnus Wislander som hyllar CVH. Men vad ser du, Pelle, som den stora anledningen till att RIK inte i år lyckades ta sig till tecknet? Ja, de har ju i och för sig haft lite problem med Magnus Lindén då, som har varit skadad. Och det är ju den stora skytten hos den. När han kom in i slutet av säsongen här så syndes det att RIK höjde upp sig ett snäpp, tycker jag. Och sen så är det väl så att tiden kommer väl i kapp allihopa. Man ska inte glömma att RIK kommer alltså till en SM-final. De kommer trea i serien, slår Skövde som kommer tvåa i serien. Och då får en SM-final ytterligare. Så att jag tycker att det är en stark insats av Reben Slid. Nu räckte den inte hela vägen den här gången. Men det var två stycken... stora segrar mot RIK-rustan och i den tredje något jämnare kanske, men totalt sett över bilden, när du har sett RIK spela, vad fattas i deras lag som du tycker det under finalspelet? De är ju inte så rutinerade spelarna. Klubben har ju mycket rutin och tradition och det betyder jättemycket, men spelarna som är drivande ute på 9 meter är inte speciellt rutinerade. Det är unga killar de med. Ja, vi har ju Magnus inne på det, att de här unga killarna har inte varit med och vunnit, de har inte den här känslan av att vara vinnare. Nej. Givetvis brukar ju RIK vara väldigt duktig ändå på att få fram det till även nya spelare, men sen saknar de distansskytte som de hade innan Boqvist gav sig. De tappar 400 mål i stort sett med Boqvist som gick upp, och Dan Boitler, målvakten inte minst också. Jo, precis, som man väljer. Man spelar väldigt taktiskt i sådana här slutspelsmatcher. Då får man välja lite hur avsluten från motståndaren ska komma. Vi valde att de skulle få avsluta från distans och det är riktigt. Du, Rustan, i fjol så vann RIK, det innebar Champions League-spel. De hamnade i samma grupp som Celje och Flensburg, de namnen känner vi till, för de möttes också i finalen i Champions League. Gjorde bra matcher. Vad är det som får dig att tro att Sävehof nu nästa år ska kunna lyckas ännu bättre? Det vet jag inte om vi kommer till att göra. Vi i vilket fall, jag tycker vi har spelartyper som har varit med mycket nu och är lite udda som kan passa i såna internationella matcher och visat nu. Men i och för sig, vi kan inte tro att vi kanske ska lyckas fullt ut nu direkt, utan det krävs lång tid om man ska vara med även i Europacupen här för att lyckas fullt ut. Och det har RIK varit långt innan här nu, så vi får väl se. Men i vilket fall som helst ska det bli fantastiskt roligt att få mäta sig nu med de absolut bästa lagen. Hur viktigt var det att Kim stannade?
Nej, men det är ju bra. Det är viktigt mest för honom själv. Och du anser att det var bra för honom. Tycker du också det, Pelle? Att det var bra för Kim att stanna kvar ett år till i Sävehof innan han flyttade till Kiel? Ja, det tycker jag. Han är väl inte färdig riktigt än i min värld. Och han behöver nog ha ytterligare lite elitserierutin innan han har flyttat ut. Och det, jag tycker att det är förnuftigt av honom att han stannar. Det som är intressant att veta hur man Sävehof tänker på att ersätta till Daniel här. Som kommer att flytta till Ungern, tror jag, va? Ungern, ja. Hur kommer det se ut på det? Det är ju vänsternio lite grann som ligger i luften, tycker jag här. Ja, vänsternio, mitt nio. Det beror på hur Jonas kan ju spela. Jonas Larsson kan spela på båda positionerna. Så, ja. Ja, vi får väl se. Något nytt ska vi ju ha. Eller några nya. Nej, det går inte riktigt. Men sen har vi en ung spelare som Patrik Fahlgren som också ska beredas plats. Precis som Jonas och Kim bereddes plats när de blev första års seniorer. Och få tid att jobba in sig. Men det är klart, ska vi nu spela full elitserie och så mycket Europacup-matcher så krävs det folk. Vad ligger prioritet nästa år? Elitserie kontra Champions League? Vi vill gärna båda, men Champions League, slutspel. Det är svårt att veta lite hur man klarar av serien också då. För det är ju klart att man måste gå in för Champions League riktigt ordentligt. Men det kan ju ge lite bakslag kanske i seriespelet. Men sen kommer vi till att vara där när det är dags för slutspel. Du, Pelle, har tagit ut årets lag på både dam- och herrsidan. Vi börjar nu titta till på herrsidan. Och då är Anders Persson, IFK Ystad, målvakt. Och sen har du också Anders Persson som har varit en av de stora spelarna i Ystad den här säsongen. Men du har också hittat andra spelare som Kim och Larholm här som vi ser i aktion här. Det är ju två ganska säkra kort, tycker jag. Sen har vi då även då Revers Leeds Joakim Ernstsson här som har väl varit den stora utropstecknet, tycker jag, i år. 6-meterslinjen, eller 6 meter, har vi ju Rasmus Vremer från Skövde som har utvecklats i år, tycker jag. Och vi har tagit Magnus Wislander. Jag tycker att han har en stor del i RIKs framgång i år, både försvar och anfall. Årets coach? Årets coach är ju Rustan Lundberg, naturligtvis. Och sen till slutligen då så har vi ju Fredrik Lindahl också, Revers Lid. Då har du hittat ett antal spelare som naturligtvis har hemma i finallagen. Du har sett Pelles lag. Håller du med om detta, Rustan? Är det här årets bästa lag? Nu pratar vi absolut enbart anfall, måste vi göra. Ja, det ligger väldigt... Vi gillar mål, Rustan. Ja, Wislander tycker vi väl inte en bra försvarsspelare i och för sig. Vi tittar på det, Rustan. Vi får se, här har vi grafiskt vilka som är med. Det är alltså Vremer och Lindahl till början på kanterna. Wislander på linjen på 9 meter. Är det Kim Andersson, Jonas Larholm och Ernstsson och Persson i mål. Vem är det som du skulle vilja byta in här då? Om du fick chansen att byta lite? Nej, jag tycker väl Anders Persson har varit jätteduktig. Och jag tycker jag själv har Per Sandström. Mm. Även Ricka Kapelin som får stå i skuggan av honom ganska mycket. Sen gillar jag Micke Jansson Tumba också. Vad säger som Tommy Atterhäll, vänsterkant? Ja, han byter ju till jag bort mot någon annan vänstersexa i serien. Ja, sen gillar jag ju också, om man vill ha en annan typ, så är ju Frändesjö naturligtvis. Det är ju en kille som skapar lägen väldigt mycket för när bollen kommer vidare längre in i banan. Jag lovar att Rustan, i Skövde så finns det en och annan som studsar bollen lite mer argsint nu under vad David Nilsson tog vägen. Ja. Skytteliga vinnaren, Pelle. Ja, det är också en. Men jag tittar lite över att Ernstsson går till final här och då årets komet lite grann. Men det jag håller med dig. Och jag tycker nog att David Nilsson är nog en bättre försvarare som Rustan pratar om också. Så att det där är ju, det är tärning. Ja, David på vänster nio. Där finns det ganska många också. David Nilsson, vi har ju Kubis naturligtvis. Ja. Och Teddy Norling. Mm. Jag tycker även Hilton, han har varit väldigt duktig i kroppskultur faktiskt, så det finns lite att välja där. Ja, och jag vet att när det gäller målvaktssidan så var du inne på att Anders Persson har varit betytt mer för IFK Ystad än vad Per Sandström kanske har betytt för Sävehof. Ja, Per Sandström är naturligtvis en helt kandidat, så att vi valde lite, kan vara lite roligt att ta lite andra spelare kanske i andra lag, lite regionalpolitiskt också naturligtvis, så att, annars är det bara Sävehof och RIK vi kan sätta upp. Och sen vet jag att du var ute och tittade lite grann på Tumbas Andreas Bengtsson också, ja, på högerkanten. Varför då? Mycket intressant spelare, tror jag. Jag tror att han ska vara kvar i Tumba i år också, så att det är en intressant spelare till nästa säsong då. Ja, okej. Okay. Och som coach, årets coach, Rustan, vad kan du förbättra? Hur tänker du på ditt coachande inför nästa år? Mitt coachande? Nej, det kan alltid förbättras naturligtvis. Men var hämtar du influenserna någonstans ifrån? Oj.
Nej, men det är... Jag har lite bollplank runt mig också. Jag har en liten stab runt mig där vi sätter oss och pratar och drar upp riktlinjer och sånt. Det är ganska skönt att ha faktiskt bollplank. Så där får vi lite duktiga folk. Härligt Rustan, du ska ha stort tack för att du tog dig tiden att komma hit. Och vi önskar dig lycka till nästa år med Sävehof, både i elitserien men framförallt också